på er, mina damer och herrar. God morgon, Filip. Guten morgen. Det är varmt och skönt ut idag. Det är cirka minus... nästa ungefär. Minus 18, minus 20. Det står att det känns som minus 33. Och jag har till och med fått ett varnings-sms från pappa att det ska vara väldigt kallt idag, så vi ska ta det lugnt. Och det ser kallt ut som attan. Men det ser inte ut så att det blåser så mycket i alla fall. Så att i så fall klarar vi oss nog ändå. Men om det blåser och är minus 33, då vet jag inte hur vi ska överleva där ute, om jag ska vara helt ärlig. Jag ska lägga upp lite god frukost här nu. Redo för kylan? Nu är vi riktigt redo här. Ja, vi känner oss som pingviner här. Jag har dubbla understödsbyxor, dunshorts, tjocktröja, dunjacka. Vi har allting och lite där till. Och idag tar vi också bilen, tror jag. Oskar har tagit sig sin dragkedja. Den här jackan får inte följa med ut idag. Nej, det får bli annan. Och vi måste stanna och köpa fler såna här värmepads till fötterna så att vi överlever idag. Känner du dig redo för kylan? Ja, jag vet inte riktigt. Också dubbla tjocktröjor. Ja, det är frågan om man kan röra sig. Ja, det är lite det. Om man ens kan svänga liksom. Det kommer vara som schackpjäser allihopa. Ja. Tack så inte var bonden. Det är crisp idag. Jag tror det är tur att vi tar bilen bort, för att igår när vi skulle åka tillbaka, för att vi åkte skidor igår och skulle åka tillbaka, då blev man iskall. Starta igång bilen nu så att vi kan få någon värme i den. Kolla det här! It's a winter wonderland! Måste ta en bild till Snapchat. Bam! In och följ mig på Snapchat för ni som inte gör det. Snälla, gör det! Hoppa in, starta igång då. Lite V8 Rumble på morgonkvisten. Lite. Nej! What? Fönstret har varit öppet. Det är jävligt kallt här inne, kan jag säga. Kolla! God morgon, Aston! Jag kan inte vara ensam av att ha märkt av den här inflationen med framförallt elräkningarna. Vi har direktverkande el i vår lägenhet. Så man känner ju av liksom att elpriser och grejer, det är lite stabilare i år. Men det har gått upp ganska mycket jämfört med några år sedan. Och då tror jag att det är många av er, likt mig själv, som liksom kollar vad man kan spara in och hur man kan göra då för att få bättre. Så man får lite extra kronor över i månaden igen. Då har jag ett jättebra tips till er. Den här delen av videon är ett reklamsamarbete med Anyfin. Och jag tänkte berätta för er på någon minut här hur Anyfin kan hjälpa er att spara lite extra pengar i månaden. Det första ni ska göra är att klicka på länken i beskrivningen och ladda ner Anyfin-appen. När ni väl laddat ner den appen så finns det en funktion som jag tycker att ni alla ska ta och sätta igång. Och den kallas kreditblocken. Jag är en person som aldrig handlar grejer på kredit. Jag vet att det är väldigt många som gör det. Det är lätt att göra det liksom. Man väntar på lönen om man vill köpa någonting liksom. Jag är en person som i så fall istället väntar på lönen och köper någonting. Men jag förstår, man lockas. På alla hemsidor så finns det ju den här funktionen. Handla nu, betala senare liksom. Men med hjälp av den här funktionen i appen så blockerar den dig från att ta nya krediter, så att du faktiskt väntar in lönen istället. Så slipper du få de här jobbiga månadskostnaderna sen. Och för er då som redan har de här avbetalningarna liksom med höga räntor och sånt, så finns det en fantastisk funktion som ni kan söka för att få en lägre ränta. På det vis så kan du få mer pengar över. Det är väldigt onödigt att betala jättemycket i ränta när man kanske kan sänka den då via Anyfin. Så när ni har gjort steg ett där, laddar ner appen, så går ni in i appen, väljer er kreditgivare, skriver in er e-post och sen skriver ni min kampankod Emil för att få en månad räntefritt till att börja med. Sen ansöker ni och bara väntar på besked på om Anyfin kan sänka era räntor. När du då har fått ett erbjudande från Anyfin och du gillar det och du tackar ja, så gör de så att de betalar av din nuvarande kreditskuld och sen betalar du till Anyfin i fortsättning istället med lägre ränta och framförallt bättre villkor. När vi ändå pratar om lån och så här, så har Anyfin en ny funktion också i appen där du kan få en överblick över alla dina lån och krediter. Så du kan få en skön överblick och veta vad du betalar och till vad i månaden. Och se också hur mycket du betalar i ränta och avgifter och hur mycket som faktiskt är amortering. Och sen om något lån känns onödigt dyrt så kan du ju se om Anyfin kan hjälpa dig att sänka kostnaderna på det lånet.
Vilket är jäkligt skönt i tider som dessa. Eller helt enkelt, det är skönt i alla tider skulle jag vilja säga. Man vill inte betala i onödan. Det känns jäkligt dumt. Så med det sagt så hoppas jag att jag kan hjälpa er lite med er ekonomi. Så klicka på länken i beskrivningen. Använd koden EMIL för en månads räntefritt. Helt fantastiskt tycker jag. Nu hoppar vi tillbaka till lite god skidåkning. Vi har lite issues med fönsterrutan. Men takboxen funkar fint. Ja, den öppnas. Det är härligt. Man vet att rutan har varit öppen när det är snö på instrumentbrädan. Nu ska vi upp och köpa värmare. Markusin hade bråttom ut idag. Och han vet ju inte att vi ska upp och köpa, han har glömt att vi ska köpa värmare. Kolla det här vädret idag. Helt brutalt. Jag tror att de är slut. Ja, det är slut på sådana här värmare. Ja, nere i björnen. Nere i björnen finns det. Tack så mycket. Det är inte konstigt att det är slut. Med tanke på kyla. Det är slut. Vi får åka ner till björnen. Snyggaste parkeringen i år då. Tack så mycket. Nu kollar vi om det finns här då. Ciao. Har vi årets bästa parkering här? Ja. Wow! Uh-oh. Mission complete! Tack! De här vill jag ha på mig nu. Fina! Oh, tack! Jag tog de varmaste idag. För att det är brutalt kallt. Det är min lilla nättipp som är ute. Ja, den är ute på hal is, bokstavligt talat. Kommer hal is på nästippen när det är klart. Men det är sol idag ju! Och allting högre upp än VM-måttan är stängt på grund av hårda vindar och kyla. Och imorgon tror jag att hela liftsystemet ska vara stängt, sa han. Oj. För då ska det kännas som minus 50 i vinden. Och då är det för farligt att ha igång lyftarna, så att då får vi inte åka. Ja, det är sjukt. Då fattar ni att det är kallt nu. Det är liksom inte bara minus 18 som det står och ser ut. Utan det är verkligen liksom, jag tror att uppe på topparna idag kan det nog vara närmare minus 40-45 i vinden. Det är helt galet. Det är nice. Här ser ni ett tecken på att det är väldigt varmt och skönt här. Det är så jävla kallt det är att det är ju inte en kotte i kö liksom. Nej, det är jävligt kö. Det är nice. Alltså det är så isigt idag. Jag har noll kanter. Det är för kallt. Det tar en jäkla tid. Man kör ju bara varannan lyft för att blåsa för mycket. Kolla. Varannan lyft är tom. Så här är läget. Alla andra vill in och dricka varm choklad. Jag vill gärna åka lite till så jag möter upp med Rasmus, min bror, i Bräcke. Och se om han orkar bjuda på något kul hopp eller sådär. Och kanske kan lära mig någonting. Okej. Okay. Woo!
Jag borde göra sånt där med en GoPro och inte en kamera för x antal tusen. Tjena, tjena. Tjena. Oh shit. Du kommer typ hoppa upp och så stanna i luften för jag åkte ner nu igen. Det blåser så mycket. Helt sjukt. Jag testhoppade den här gången. Du gjorde det? Ja. Jag bara kände det blåste. Jag har ingen fart. Kom av kicken. Flyger till botten. Landar på betong och bara... Men det var flög långt ändå. Ja, shit. Det flyger som vanligt typ. Ja. Det är så jävla hal och snabb snö också. Ja, det är så läskigt och det är stenhårt i landningen också. Så. Det är egentligen inte optimala skidförhållanden överhuvudtaget då. Nej. Det blir nog inte jättemånga åk om jag ska vara ärlig. Vi är inga mesar. Alla som varit i Åre nu vet. Ja, det är hardcore. Du som bor här, det är inte så här så ofta. Nej, men det här är fan grej. Alltså det här. Så bitig som det är i vinden idag. Ja. Nej, det är inte ofta. Nu är han bygga kön där. Jävlar vad vackert du. Okej, Ralle, du behöver inte styla för hårt för det blåser och är halt. No. Pretty Caroline, oh, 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 stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, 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 serves his upper mind. To count your blessings, cause it's telling fair, telling fair. Put you down and leave you dead, don't make them scared. Yeah, it's the ugly truth. How they coming for you. Yeah, yeah. Jag fryser typ för mycket alltså. Jag klarar inte mer. Det är inte hälsosamt. Det är faktiskt inte friskt. Du vet, de körde varannan lift i VM-8an. För att om liften skulle stanna så ville de hinna rädda alla innan alla dör typ. Det var därför. Det var inte på grund av vinden. Aldrig varit med om det innan. Nej, det är läskigt. Alltså jag kan inte svänga överhuvudtaget. Ah, oh, shit. Jag trodde jag skulle dö några gånger för det var så jävla hårt. Jag hade inte ens spänt pjäxorna, jag kommer på halvvägs. Men det är skönt, du är lite mjukare mot kanterna. Ja. Det ser mina kinder okej ut. Jag tycker min näsa är riktigt röd dock. Men det är ingen vit än. Nej då. Det är bra. Vita fläckar ska man ta. Och nu ska vi bara ner sista biten! Det var en bra snabb på ett backe. Det där var inte kul ju. Det var det? Fan vad nice. That's vi tog oss ner sista åket ska man aldrig göra, men vi klarar det. Nej, det tycker jag. Häng ut. Nej, du drack ju en. Nej, den där är ny. Den där var den nya. Jag ska ha den här. Hur många kol har ni beställt? Jag tror att vi fick en på mig. Jag kan du få en, Felix? Ja, men vilken ska jag? Jag vill inte. Du vill inte ha? Du ska ha. Det är mycket Pepsi Max. Här har vi i alla fall 300 lingon. 300 lingon. Jävlar, var den där pizza så god ut, eller? Jag har beställt Fucko. Fucko. Men tog du att el? Gjorde du det? Är det dags för äventyr? Vi måste ut och sladda. Kolla på den här. Alltså den är... Fitt vad jag tycker om den här bilen. Det är bara min Dakar som saknas här egentligen. Och så har han Valve Controller också. Du har satt in en Valve Controller nu. Oh. Så att den här bilen... Ja, vi kan visa skillnaden här. Så att valven är helt öppna. Lyssna nu.
Det är enorm skillnad, framförallt när du revvar sen. Och sen öppnar det. Alltså, det vibrerar i mina kallingar typ, så bara, så mycket det låter. Vad är det som händer? Oh! Jag trodde du var van vid sånt där med puckelpist. Ja, ja. Nej, men vi skulle sladda, jag tänkte jag får ju värma upp då. Ja, det var mer så du tänkte. Nu har vi hittat här en jävligt kul funktion i BMWn som nog bara BMW har. Drift Analyzer. Du kan säga hur bra betyg du har fått på dina tidigare driftar. Ja. Jäkligt kul. Du har driftat i en halv minut och 200 meter. Hur fasen löste du det? Ja, det gick fort. Det är en bit. Hoppa! Jävlar vad nice det där var! Oj, den blinkar med Helios. Han bakom? Ja. Det är någon bakom oss som blinkar på Helios och tyckte att vi körde lite för brett. Det var inte så bra. Ja, riktigt tråkig. Det är så att jag får knappt traction med bakom sig. Hej, där fick du lite drift på 43. Det där är bra alltså. Fy fan, nu ska vi sladda baklänges. Men jävlar! Alltså, hej, fan bara is. Ja, det är galet allt. Både jag och Oliver har dragit vallen. Nu ska Filip göra en klassisk James Bond-move här. Det är kallt. Ja, ni får köra tävling och jag så gör James Bond-sväng bäst. Kör man en Aston Martin, då måste man ju kunna köra som James Bond. Så att... Ja, nu ska vi se vem som vinner. Oh! Oscar tog faktiskt den. Filip kör en omtagning. Åh! Oh! Den här bilen går inte en meter rakt. Frågan är om vi kan köra det här. Fordonstrafik förbjuden vinter. Han var långt ifrån kolen. Ja, det var... Det kommer en pistmaskin nu! Kolla! Här är min dörr öppen! Då är dörren öppen! Välkommen in! Lyxfanta, Barre, fina grabbar. Det är inte den största bastun, men det är den varmaste. Det är den varmaste, den är jävligt god ändå. Så jävla perfekt efter man har sladdat, eller hur? Då slipper jag. Ja, jag håller med. Ta det. Det enda vi ansvarar är att man kan laga skidor, man kan fan inte laga mat.
Vet du vad jag kan? Jag kan äta mat. Matsvinn. Äta mat. Och du och jag, vi kan basta. Vi är nybastade. Och här har vi lite, vad är detta? Det är fin oxfilé, Angus. Fläskytterfilé. Fläskytterfilé. Så har vi dem här. Så här ser det ut varje kväll. Det är så jäkla gött. Jag vill aldrig lämna. Vad gör ni för någonting? Vi ska spela Wikipedia. Spela Wikipedia? Ja. Nice! Fan vad gött! Jag brukar spela PlayStation. Vi kan ta Kina puffa då. Jag fattar ingenting. Vad är ni, hur gör ni detta? Kina. Man ska ta sig från A till B på Wikipedia. Så tänkte jag att man börjar på hund och ska till Kinas katt. Ja. Då är det såna här blå länkar på Wikipedia. Ja. Och man får bara trycka på dem. Och så ska man ta sig från hund till katt. Utan att söka på katt. Hur fan skulle du kunna ta dig till Kina puffa? Då får man vara väldigt kreativ. Nej, det går ju inte. Trycka väldigt många gånger. Jävlar! För jag kan själv erkänna att när man är inne på Wikipedia, alltså jag trycker ju, du vet, så jag läser någonting. Trycka vidare, läsa något annat, sen något annat, så komma hur långt som helst. Men jag skulle nog inte komma till Kina puffa. Okay, nej, Kina snack. Börja på hund och ta oss till Etiopien, landet. Etiopien. Den är svår. Ja. Okej, okay, så om alla är på hund nu då? Ja, jag har sagt Etiopien. Och få blå länkar, inte söka och man får inte gå tillbaka. Va? Okej. Okay. Vilma har lyckats ta sig från Etiopien till Ljuskrona. Jag fattar inte hur det här går till. Okej. Okay. Jag backar några då, för jag har varit inne på mycket här. Senaste då så var jag på olika typer av ljusstakar. Här, ljusstakar. Hur fan kommer du till ljusstakar från Etiopien? Det är det som är frågan. Lampa är ju sjukt att vi ens läste. Och sen ljuskälla. Jag var nära. Belysning. Jag har varit på mycket. Ljus. Ljusarkitektur. Arkitekt. Japans ambassad. Du, det där var bra jobbat. Vad är du inne på? Jag är inne på kyrkan. Vilma är inne på kyrkan. Jag var på andra världskriget. Och vad var du inne på? Renässansen. Och du? Båt. Båt. Vi är så jäkla lost allihopa. Jag har inne på strawberry. Strawberry? Alltså... Och sen Clarion Hotel. Ja, det där är imponerande som fasen. Testa gå från Etiopien till Ljuskrona. Det här är väldigt intressant. De hade helt slut på grädde så det fick bli. Och pepparrot. Spränggrädde. Och pepparrot. Vi fick köpa så. Det här bara ligger här och bara skriker på mig. Ät mig! Jag sätter ganska bra temperatur. Jag har fått lite olja. Den här är helt okej. Okay. Vår pepparrotsgrädde. Det är också kreativt kan man säga. Oj, Oliver är mysgubben alltså. Mysgubben. Det är tända också. Eller? Känner du stämningen måste nu? Måste bara du flexa hela tiden? Varför du är med? Och du är med? Måste du flexa att du är med på Tranas hela tiden? Mercedes-Benz. Mercedes-Benz. Du kör full on Mercedes-merch hela tiden, men då kör vi med. Ja. Det är perfekt. Går man nu i matbutiken och ingen tror att det är jag som har sladdat. Ja, det är sant. Oh. Jag kommer in med ett stort leende, då vet han att det är jag. Nej, alltså, det kan stega på. Hämtar du ketchup till Rasmus? Wilma? Hämtar du ketchup till Rasmus? Nej, nej. Varför inte? Kommer det inte? För jag tror inte att han gillar ketchup. Jag vill ha ketchup. Senap. Man ska äta sån här pyttipanna, då vill man ha ketchup. Felix Krögarpytt. Fan, hur kan du ta så lång tid för att värma upp den påsen vi köpte i frysdisken på Ica? Felix Krögarpytt. Oxpytt köpte vi faktiskt. Men för ni är ju så jävla många, det tar ett tag att värma på. Ja, jag fattar det. Man ska ju springa. En recension från dig, Wilma, på vispgrädde och... Är det bra? Det var riktigt gott.